Vad är här? Ja, vi spelar en jävla försupen cowboy så. Ja, vad ska vi köra någonstans? Ska du vara i mitten så bra då? Så kör jag och Denka tillsammans. Jag vet inte om Anne vill ha mid. Vem är... Ska jag ha någon som ska sno mina kills kan ju fan lika väl vara när jag ska ifrån mig. Deras Lissin går ju i djungeln nu också. Ja, jag får köra med Mordecai så. Annie verkar springa Mordecai, nej. Ja, kör ni två då. Ja, det spelar ingen roll var jag går. Eller vill du gå med Sebbe så är det okej. Nej, det är lugnt. Jag vill inte gå med någon som snor kills egentligen, för det är rolig gang-game för. Vilket ja, du går mårdare, han snor kills om något. Ja, jag vet, men det är det jag menar. Jag... Han är värre än mord. Alltså den här är helt sepskadad, jag tänkte att du får se det själv. Du såg den rangen den här spelaren har. Allting som den nuddar får skada och den gör sjukt mycket skada. Den har stans också på det. Men den är lätt att dodgea den? Nej, för den är så pass snabb. Det är som typ Lux-spelaren går att dodgea, men den är jävla snabb. Okej. Okay. Alltså det enda han behöver göra mer eller mindre är bara nuka creeps hela tiden och så står är någon hero olycklig att inte flytta på sig då och spåna skada. Nej. Ah, Caitlyn och... Vad gäller att bli då? Eller om Lightning. Jag har inte spelat på ett tag. Ja, bra. Tredje bara nu. Jag har inte spelat på ett tag nu, så ni får lite, snälla. Jag försökte få first blood här bara ner. Nu är 3-2. Men han lyckades ganska roligt med taget av mig. Det är inte så jävla ont. Nej, vänta du bara. Har du sett någon spel som typ one-shot the creeps i början? Jag kan tänka mig om man får upp AP'en, den är helt klar. Ja, bra. Han får upp AP. Han får creep kills och han får hero deaths. Han kan spela den alltså. Ja, fan han blir spelad åt mitt håll. Ja. Ibland går det ju, att han vänder dem. Oh, nice. Nej! Men du skojar! Jag drog allt på honom. Fan. Han hade inget HP. Tornet. Du drog av stenhårt av tornet. Ja. Kolla hans HP. Jag tror de har nerfat Fiddle en gång till förresten. De har nerfat Lifetrainen på honom i alla fall. Men hans jävla Darkwing vet jag inte hur de var innan. Jag bara läste något som hade mötat Darkwing eller Lightning. Ja, för jag märkte att han har blivit riktigt dålig. Ett annat game jag körde häromdagen. Ja, jag spelade med honom med Sebbe förut. Det enda fungerade som var typ, ja, jag ferar dem för han dödar. Men man har så jävla pengaproblem för att få dina pengar. Vad gör du där, Sebbe? Kolla, den drainen gör ingenting på honom. Jag vet inte varför du gick förbi tornet. Han hade ju följt HP. Han var inte ens vid tornet. Nej. Ja, missade du när jag ställde sig och drog? Ja, okej.
Det är roligt. Han är redan level 5, vad fan. Jag är level 2. Ska gå på honom, eller? Jag gör inte ens ont på honom. Min drain. Vänta, jag får honom. Behöver han. Försöker han stila honom ändå? Oh shit. Sundra rasar han ner. Jag vill ha lite creep så jag kan drainera upp mitt liv. Oh nice. Det är löjligt så lotter de har. Lite till ner då. Åh, driver du med mig?
med mer lotto, snälla. Ah! Jävla kutspel! Jävla oflyt jag har. Ja, efter att ha blivit harassad hur länge som helst så har jag haft tålamod nog att få det. Nice, vi kan en kill också. Good, good. Ja, förhoppningsvis det är bara att de har pushat ner våra ton till 30% eller 40%. Men nu fick vi egentligen en chans. Ja. Fast nu pushar vi ner deras ton kanske helt och hållet. Så det lönar sig på annat tålamål som vi hade. Ah, fuck, det kommer tillbaka till helvete. Ja, nu kommer eran lilla... Jag kunde ju fått en double kill där också, det var det som var så roligt. De var några jävla millimeter ifrån mig. Att jag står i min ulti. Båda två, det var jävla tur. Och så han är mordkajser, det är helt jävla passiv som helst. Så jag ser inte några djunglar uppe i här röven som har. Tror du du kan stanna hans matlab eller? Vänta. Nu stannar han. Ja, oh, fuck. Ja, ulti jag. Helvete. Ulti jäveln. Gör något! Bra! Låt den kom. Oj jävlar, jag har 2000 guld. Men alltså det räcker ju så mycket. Nåt. Jag är inte där än. Jag är inte där än. Det går fan ut i den. LOL! Kom man. Kan du försöka njuka så mycket som möjligt upp i den här med upplevelsen? Nej men vad i helvete. Deras jävla jungler alltså. Det skapar stora problem för oss. Nej, han flashar den jävla. Oh.
ska vi fokusera. Nu är det läge. Upp. Ta en halv. Nice. Jag kör. Boom. Från pot. Där var de. Där är... Där nere hon, ja. Jag ställer mig där. Jag tar henne. Locka henne. Nice. Snyggt. Kogma. Sen går det tomma. Ja. 15 sekunder till ulti. Skit i ulti. Ja, nu. Kom här. Jag drar min ulti igen, så nu kommer jag. Det sker sig. Good job! Det var ganska face-rit, så det här verkar så. Ja. Snälla, så jag vill hoppa det kryptis. Hoppa på dem. Tack. Jag menar, om han hade kommit undan så hade Sebbe kommit och tappat. Han var liksom helt körd. Ja. Kale har ju fått leken sen, tycker jag. Jo, jag ska TP tillbaka och köpa mina boots. Sen ska jag upp och ganka. Henne hade jag tänkt. 3. Så har du fått så många kills, tänker jag. Han killstilar istället för att bara se till att du får killa. Nej, nu gav jag killen till henne. Jag ferrar ju bara. Okay. Jag är rätt snäll. Jag försöker bara fira. Vi tar ni mid. Men jag har ulti och allting är redo. Nej, han är dum nog att stanna kvar. Nej, nu fattar han. Han också. På. På. Det är bara att trycka ner tornet. Ja, han flashar. Jävla. Här är jag. Kom. Vad gäller då? Så stred har jag. Där kommer han. De är på topp alltså. Ja, vad ska vi göra? Sebben, ska vi stanna kvar eller ska vi gå upp topp? I djungeln. Ja, där är resten av cyklop. Jag kommer. Boom. Där är en. Han springer rakt in i den. Jag fick ju väl lite han hur länge som helst där. Får du hjälpa mig? Ja. Jag har ju inget mer. Oh! Ulti rank 2. Tackar. Eller har vi han? Jag är fan godlack. Hade en dålig start bara. Jag har en jävla dålig start, jag bank. Fick en blåbuff på köpet. Ja, det kommer han med och sticka tillbaka. Ja, men jag har ulti redo alltså. Så stå i mid.
Ja, ja, men jag vill inte dö bara för att du ska få en kill. Nej, men så vi kan köta dem. Mm. Nu kör jag då, då får du fan vara med. Ja. Ja, jag ser vad du menar. Nice. Blocka den, blocka den! Så. Se. Vi köttar dem. Ja, men kolla mitt. Jag låg på 20% HP efter det. Det är liksom vanligt att jag ska börja ta smäll. Ja, men du är tank. Jag är ingen tank, tänker jag. Du är Gara. Jag är ingen tank. Jag är den som tar mest stryk av. Ja, men du uppehåller dem bara. Bara ja, jag kan få dem att bli rädda, men jag kan inte tanka. Jo, men om de går på dig så samlas de i en liten grupp och då kommer jag med en ulti och så jo, bara... Jo, då dör jag. Lite vi dör dem väldigt snabbt. Då får vi vara kontrollerat. Det går jag med på. Och så, och så kör Sebbe sin fetingulti också och bara smäller dem i luften. Ja, det är klart. Men så sagt, då får vi se till att vi stärker oss som vi gjorde den här gången. Då var det värt det. Ja, vi vann ju. Ja, men jag är van vid Sebbe typ ja, använder andra som köttväggar så räknar jag väl en negativ till det just nu. tryck in, det är lugnt. Du kan dö, jag får kills. Hoppa dig. Ja, det är mer eller mindre. Du borde bli lite mer muslim. Är den kommer, den kommer. Är ni med mig? Nej, alla har vill det så. Nej, ta kris. Fan, vi vinner ju rätt överlägset. Hoppå jag. Jag och Seb vann varenda match igår. Vi körde Morgana. Jag snackar med att jag inte ens är level. Jag tar sina runor. Wow. Nej, mitten boss, som vet det. Blocka! Nej, men blocka då! Annie, din lilla jävla fitta. Ingen som märker när hon drar sin ulti på mig, eller? Står ju mellan dem. Jävla... nos. Det låter så jävla kul när du blir förbara, tänker jag. Precis. Unstoppable. It's like, oh, we're getting away, we're getting away. Oh my god, there's come scary. Jag börjar få stryk den. Hjälp mig då, vad fan, Sebbe. Jo, men du kunde ju pushat lite i alla fall. Gett mig en kommer ulti nu, kommer ulti nu, kommer ulti nu, kommer ulti nu. Jag tror du hade stand redan. Okej. Okay. All right. Nu tänker hon nog om Sebbe just nu också, så vi ser så det. Det var de creepsen det, ja.
trampa ner dem. De är efter mig tänkte han göra med dem så jag kan missa mig som jag inte sagt tillbaks. Och snart får han blå. Då får jag väl ge mig ut. Den var han lugg. Finisha dem. De är yep, två lågar. Nej, nej, bak. Nej, vad fan? Ja. Tack, du stannar upp. Gjorde min då. Men vad i helvete, vad hände? Stannar fan. Den där jävla weddan. Jag har en silence upp i ansiktet på honom. Vad styck så. Ah, cut mark. Aha! Ja, jag vet, jag har bettat, men jag har inte lite HP för att beta kvar. Jag måste äta det här, ja. Har de vårdat, eller? Helvete vad creeps. Jag påstår att han fiddly bra på creepkilla. Nej, det är han inte. Han suger på det. Kommer, försöker rädda dig. Använder silence för att göra en komma. Penta igen, penta då! Yes. Ja, jag ska hem, kolla mitt hopp. Jag är medveten om det, Sebbe. Jaha, då kan jag vara logis. Ja, men jag har 3000 guld och att använda ändå, så är det inte steg att köpa. Ja.